Har du tröttnat på att ha en ovårdad frisyr? Köp då den fantastiska Freddegredde-saxen. Du behöver inte betala 999 kronor. Inte heller 599 kronor. Du får den för enbart 295 kronor. Slå till nu och du kan se ut så här inom bara några veckor. Åh, vad bra det blev!